köra turnévlogg. Ja. Så att vi turas om varje dag och har den här kameran. Idag är det faktiskt Max tur. Så. Är det någon vakt här på natten eller ser du? Ja, det är det. Det är jävla synd att du kan låta grejerna så fort. Kan vi inte det? Jo, men alltså det ska vara blues här på dagen. Ja. Ja, måste vi rensa sen. De kör ju 12-4 imorgon. Nej, vad är det? Hur är det på? Vi går kampen här bak så idag. Ja. Börja det rulla. Ja, nu är det på. Okej. Okay. Ja. Snabbt. Rulla den igång. Ja. Det är snabbare. Ja, förlåt, menar. Ja. Jag är regissör. Va? Jag är regissör i fingerspetsen. Är du regissör? Ja. Välkommen här X och kaffe. Bira! Bira! Här kommer! Talking trash, we don't stop.
Hallå, Forsbacka GK, håll 2. Här är gul tee.